Hej, mitt namn är Jörgen Windahl och jag är tränare i Båstad. Jag har fyra punkter i volley som jag trycker på. Det första är benattityd. Det andra är position. Det tredje är distinkt volley. Och det fjärde är en bösboll. Vi har idag med oss Oskar och Robin som kommer att illustrera hur vi tränar volley på Nationella Tenniscentret. Här ser man att Oskar försöker jobba in i bollen. Inte alltid lätt, men han söker hela tiden bollen framåt. Den här tiden sök bollen. Visa den här attityden på banan. Ben. Han jobbar djupt i benen när han söker bollen. Drive volley kommer nu Oskar här att hjälpa oss med att slå sin drive volley, komma fram och använda sig att sätta press på Robin och sen försöka lägga ner sin bösboll. Bösbollen, det är en boll som korsar först sidlinjen och därefter går över baslinjen. Upp med racken, fram och så tryck ner. Här är en ny boll. Och där har vi bösbollen här rätt. Det gäller att börja högt. Där är bättre, bättre. Och börja högt. Jag var noggrann i avsluten här nu. Där har vi den. Rätt.